Jag vill göra en bild av människan med fotografi. Och fotografera porträtt av människor runt om hela världen baserat på statistik om vem som bor på den särskilda platsen. Då letar vi upp de människorna som motsvarar statistiken och fotograferar livslinjer eller åldersstegar. En person per levnadsår, så att jag fotograferar en som är nyfödd, en som är 1 år, 2 år, 3 år och så vidare. Och så många som den förväntade medellivslängden är på just den platsen. Men ta Moskva till exempel, där är medellivslängden, eller var när jag fotograferade, den var 72 för kvinnor och 59 för män. Vilket är ganska allvarligt för ett land och det tycks falla. Så mellan 0 och 59 så inrymmer serien lika många män som kvinnor. Och sen mellan 59 och 72 är det bara kvinnor. Man översätter statistik till fotografi på ett sätt som förhoppningsvis drabbar hjärtat rakare och starkare. Den fysiska bilden är oslagbar. Man kan själv förhålla sig till den, alltså gå och titta på den, välja avstånd man tittar på den, ett enskilt ansikte eller kanske djupt in i en blick. Eller backa och se en hel rad ansikten. Och det är någonting med den fysiska närvaron och rummet som jag tycker är otroligt viktigt. Så att jag har fotograferat i Moskva och i Chiang Mai i norra Thailand och i Bishkek i Kirgizistan. I Moskva, där var det UNFPA som anordnade en konferens tillsammans med ryska regeringen om landets framtid. Man födde för få barn. Det är ett omvänt problem mot i andra världsdelar. Så då var det då regeringsmedlemmar och representanter från hela landet och en demografisk expertis från hela världen som sitter och pratar om Rysslands framtid under 3-4 dagar, omringade då utav mina svartvita kvadratmeter stora bilder med de här nakna ansiktena och alla dessa ögon. Och förhoppningsvis så bidrar bilderna till ett varmare klimat. Även man förändrar rummet med de här bilderna, för att man sitter och pratar så mycket statistik och så mycket siffror och teknikaliteter och det finns så mycket prestige i rummet, politisk och akademisk, att bilderna värmer upp rummet. Så det är en grundtanke med projektet, att jag skapar utställningar över världen, och alltså både enskilt och också sammantaget så småningom när jag fått ihop tillräckligt många serier. För människor att mötas och samtala kring viktiga frågor.